Välkomna till ytterligare ett avsnitt av Mitt i Schack. Ikväll så ska vi berätta mer om att världsmästaren Anands utmanare nu är utsedd. Frankrike har fått en ny mästarinna i snabbschack och Fides zonturnering är avgjord i Paraguay. Analysen av det skotska gambiten, ja, den fortsätter. En utmaning med matt i tre drag framspelad av supertalangen Giri väntar. Och i schackhistorien så pratar Arne Johansson om schacket under 1600-talet. Först ut är veckans nyheter. Och först ut är att den israeliske stormästaren Boris Gelfand vann det sista och sjätte partiet av FIDE-kandidatmatchernas final i Kazan mot ryska Alexander Grischuk och vann därmed chansen att få utmana den nuvarande världsmästaren Vishwanathan Anand om hans titel. Under presskonferensen som hölls direkt efter vinsten så berättade Gelfand att han hade mycket tur i att Grischuk valt att spela en variant av Grünfeld som han var väldigt bekant med. Med en nymodighet i drag 13 förvånade Gelfand som spelade vit den ryske stormästaren och tre drag efter det kan man nog säga att klockan på sätt och vis indikerade på hur partiet stod till. Grischuk hade nämligen spenderat exakt en timme mer än vad Gelfand hade. Efter det att Grischuk använt 1 timme och 9 minuter hade Gelfand bara använt 9. Men bara ett drag senare jämnades detta ut när Gelfand tänkte 47 minuter på ett drag. Och sedan vände tidsförhållandet tillbaka efter att Grischuk spelat ett tidskonsumerande anfallsspel. Partiet var utan tvekan väldigt skarpt och dramatiskt och det var ett riktigt bra spel från Gelfands sida. Kanske till och med hans största succé i hans karriär hittills. Grattis! Den tredje Orissa International Grandmaster Open Chess Tournament äger rum från och med den 27 maj till den 6 juni i Banquet Hall på KIIT University Campus i Indien. Turneringen organiseras av The All Orisa Chess Association i KIIT University och med hjälp av All India Chess Federation. 213 spelare deltar i hopp om att vinna turneringens priser som sammanlagt ligger på $31,000. Dessutom kämpar deltagarna om titelnormer, vilket turneringen ger fantastiska möjligheter till. En ny turnering ska nu lanseras. Första upplagan av International Tournament Ishma 2011 kommer att spelas mellan den 18 och 25 augusti på Alcan Hotel i Grekland. Turneringen kommer att vara en 9-rundig schweizer som kommer att vara indelad i 2 rankinggrupper. Grupp A är för spelare med en ranking över 2000 ELO och B-gruppen är för spelare med en ranking under 2000 ELO. Så om du inte har planerat semestern är detta ett verkligen intressant alternativ för er. Från den 27 maj till den 4 juni spelas den 29:e upplagan av Liechtenstein International Open i Gemündenstal, Triesen i Liechtenstein. Turneringen organiseras av Liechtensteins schackförband och i turneringens öppna huvudturnering ser vi 84 spelare varav 6 är stormästare. Förhandsfavorit är stormästaren Hera Imre Jr som är högst rankad. Och så fortsätter vi med att det blev ett stormigt avslut i St. Louis, för trots att partierna var tvungna att avbrytas flera gånger på grund av tornadovarningar var de största stormarna i den internationella matchen på St. Louis Chess Club and Classic Center ändå på schackbrädorna. Fram till eventets sista sekunder kunde riktigt spännande strider ses mellan de 4 spelarna. Det var minsann inte tal om några snabbremier i St. Louis. Stormästarna Hikaru Nakamura och Ray Robson vann båda sina första ronder av den sista dagen då båda spelade mot de svarta pjäserna. Nakamura avslutade med 6,5 mot 3,5 poäng mot den förra världsmästaren Ruslan Ponomariov och Robson vann med 6 mot 4 över Ben Farno. Grattis! Fides kvalturnering inför världscupen i Khanty-Mansisk för zon 2.5 spelades mellan den 16 och 24 maj i Paraguay. Den argentinske stormästaren Ruben Felger besegrade den paraguanske stormästaren José Cobas i sista ronden och tog därmed en klar förstaplats i tävlingen samt en biljett till världscupen. Vidare så kvalificerades stormästaren Sandro Marteo efter en särskiljningsmatch om andra platsen mellan honom och Axel Bachmann. Marteo vann matchen med 1,5 mot 0,5, vilket innebär att både första och andra platsen gick till Argentina. Grattis! Det franska mästerskapet i snabbschack för damer ägde rum mellan den 21 och 22 maj i Chalons-en-Champagne. Turneringen spelades över 9 ronder med 15 minuter per parti och ett tillägg på 5 sekunder per drag. 544 spelare deltog i de regionala deltävlingarna, av vilka 50 kvalificerades till final. Benoît Attari, den nuvarande statssekreteraren, drog igång tävlingen och spelade första draget på första bord. Efter 4 ronder ledde Silvia Collas och Pauline Guichard med 4 poäng och partiet om emellan som spelades i nästkommande rond slutade i en snabb remi. Efter första dagens spel låg de båda på en delad första plats före 6 andra spelare. Tävlingens andra dag var dock inte lika lyckosam för Guichard och i sista ronden vann Collas sitt parti, vilket resulterade i att hon vann första platsen. Guichard lyckades dock plocka hem andra platsen efter att hon vann mot Nino Masuradze på tid. På tredje plats kom Maria Leconte. Baja för Liechtenstein International Chess Tournament spelades mellan den 12 och 21 maj på Hotel Orqueda på Gran Canaria i Spanien. 10 spelare deltog i Baja-turneringen som sponsrades av Baja Feliz Invest SL, den spanska avgreningen av The Cruellish Group. Francisco Valerio Pons vann till slut turneringen, men det bara efter en mycket spännande avslutning var han till sista ronden endast hade en halv poängs övertag över det ukrainska underbarnet Ilya Ninsnik. Sista partiet spelade Valerio Pons mot Julio Granda Zuinga som överraskade Paco med de svarta pjäserna och Paco förlorade. Men som tur var för honom så lyckades den legendariska veteranen Enric Mecking vinna mot Ninsik, vilket tillät den spanska toppspelaren att knipa segern trots förlusten i sista ronden. Grattis! Och så avslutar vi med att en ny innovativ gratis schacktaktik-träningshemsida har skapats, ideachess.com. Hemsidan erbjuder 40 000 interaktiva matt- och taktikproblem med en schackmotor som evaluerar dina försök och tillåter dig att pröva på nytt ifall din variant inte riktigt visar sig vara den bästa. Det finns statistik och grafer som också visar din utveckling som problemlösare. Vidare finns även slutspelsövningar och fantastisk grafik och animationer som berikar hemsidan. Besök ideachess.com och träna upp din förmåga i att lösa schackproblem efter avsnittet. Men först får du självklart själv avgöra ifall du verkligen behöver mer träning i schackproblemet som kommer strax efter öppningsskolan. Några veckor har vi nu analyserat olika varianter inom skottsparti och skottsgambit, något som vi kommer att göra även i den här veckans avsnitt av öppningsskolan. Förra veckan när vi började med att kolla på det skotska gambiten fick vi se vad som skulle hända efter vits femte drag kort rokad i ställningen som uppkommer efter E4, E5, springare till F3, springare till C6, D4, E slår D4, löpare till C4 och springare till F6. Men i veckans avsnitt så ska vi istället för att se på vad som händer efter kort rokad så ska vi ta en titt på vad som händer efter vits näst vanligaste alternativ, nämligen E5. Alfred, varför spelar vit det här draget? Vits anledning bakom det här draget är ytterst simpel, nämligen så att vit inte vill offra en till bonde och att gardera bonden med ett drag så som löper till D3 eller springer B till D2 vill vit helst inte heller spela då dragen är alldeles för långsamma och tillåter svart att utveckla sig snabbare än vit och på så sätt kanske till och med jämna ut vits öppningsförsprång och göra så svart bara kommer en bonde över. Nej, vit kan helt enkelt inte tillåta det här utan måste gå till attack och det är antingen genom en kort rokad och offra bonden eller genom att spela E5 och hota svart springare och på så sätt inte ge svart tid att utveckla sig. Svart får dock inte vara rädd utan ska här anfalla tillbaka och det genom att spela det oerhört aggressiva draget D5. Innan vi går vidare med att undersöka den här varianten så vill jag uppmärksamma att svarts dam till E7, ett drag som binder den vita bonden på E5, inte alls är bra. Trots att det ser ut som en självklarhet för att attackera den svaga vita bonden. För efter svarts dam till E7 så behöver vit bara spela kort rokad. Och det gör så att alla svarts planer kollapsar. För skulle nu svart ta på E5 med sin springare så ska vit byta tillbaka på E5 och efter det att damen tar tillbaka så ska vit bara spela torn till E1 varpå springer till E4 följer för att blockera bindningen. Viktigt att notera här är att vit inte ska spela F3 här. Detta då svart pjäsförlusten till trots får kompensation efter D5, löper till D3, F5, F slår E4 och F slår E4. Svart har ett extremt starkt centrum och löparparet, vilket gör ett parti som skulle fortsätta härifrån praktiskt taget kan gå hur som helst. Men det finns andra sätt att vinna för vit i den här ställningen än att spela F3 och då är genom att vit spelar F4 i den här ställningen. Efter det här draget så ska svart spela dam till E7 varpå springer det till D2, F5, ett byte på E4 och dam slår D4 följer. Svart har fortfarande en bonde mer, men det är inte speciellt länge till, för här kommer strax E4-bonden att försvinna. Svart måste vidare ta i beaktande att vit efter ett slag på E4 med sitt torn hotar att vinna en svarts dam, så svart ska här spela kung till D8. Och partiet fortsätter med torn tar på E4, dam går till F6, löper till E3 och B6. Vit har här ett klart övertag. Visserligen är ställningen materiellt lika, men det vita utvecklingsförsprånget och det vita initiativet gör att svart hela partiet kommer att behöva kämpa sig fram genom motvind. Man ser även här att vit snart kommer att ha ett materiellt fördel, trots att det inga svarta pjäser hänger. Helt enkelt kan vit här utnyttja sitt initiativ så effektivt att svart, oavsett hur bra han än spelar, kommer att vara tvungen att släppa material förr eller senare. Men nu så avslutar vi veckans avsnitt av Öppningsskolan. Vi är tillbaka igen nästa vecka och då fortsätter vi med att se på vad som händer efter vits femte drag E5 och svarts svar D5. Vi lämnar nu över till Antonia som kommer att presentera ett nytt schackproblem, så varsågoda. I kvällens schackproblem så mattar vit svart i 3 drag. Partiet spelades för 4 år sedan i Sankt Petersburg mellan Anish Giri och Olga Lelikova. Anish Giri var då 12 år gammal och hade då spelat schack i 6 år. När Giri blev stormästare vid en ålder av 14 år, 7 månader och 2 dagar så var han den då yngste stormästaren någonsin. Partiet har alltså spelat 2 år innan dess att Giri segrade det nederländska mästerskapet. År 2010, ja, då segrade han inte bara Chorus Chess B-grupp utan också den 18:e upplagan av Sigerman & Company Chess Tournament i Malmö. Giri har givetvis en helt fantastisk lista med prestationer, men för dem får jag hänvisa till hans hemsida anishgiri.nl. För nu ska vi lägga ner tid på att lösa kvällens mattkombination. Vit vinner i 3 drag. Lycka till! Ju jämn rent materiellt, men man ska för allt i världen inte missa att det ligger och lurar en matt här. Jag kan tänka mig att många av er letar efter en kombination med starten damen till F5-schack. Draget ser bra ut, speciellt med tanke på att tornet tar hela B-linjen. Och skulle svart ställa för med damen, ja, då skulle vi kunna spela tornet till B5-schack. Kungen skulle antingen ta tornet eller gå till C4, och oavsett vad han skulle spela skulle vi vinna hans dam. Men förmodligen så skulle svart i den här ställningen dra ner med bonden och därefter finns ingen bra fortsättning för oss. Så om vi inte schackar på F5 återstår bara E3 som en möjlig ruta att schacka kungen på. Genom att vi utnyttjar den svarta diagonalen kan den svarta damen inte komma till undsättning utan kungen måste istället gå bort från schacken. Han kan gå till antingen D5 eller D4. Skulle han gå till D4, ja, då spelar vi tornet till B5-schack. Om tornet ställer för schacken så spelar vi damen till E4 med en schackmatt. Istället för att gå förbi med tornet skulle svart kunna spela kungen till C4 och hota tornet. På det så skulle vi svara damen till D3 med en schack som samtidigt garderar tornet och gör det till en schackmatt. Och låt oss gå tillbaka till svarts första drag. I den här ställningen har vi alltså spelat damen till E3 schack. Nu kan kungen välja att gå till C4. På det här så spelar vi damen till D3. Kungen måste backa tillbaks och då placerar vi tornet på B5 med en schackmatt. Ja, det var ju några varianter att hålla koll på, men det här var nog inte så mycket av en utmaning för er. Nästa vecka så sänder vi säsongens sista avsnitt och då ska vi allt ta oss an ett svårare problem. Men innan dess, ja, då är det dags för Arne Johansson i kvällens avsnitt av Schackhistorien, så varsågoda! I de två senaste schackavsnitten så har vi ägnat åt oss schack under 1600-talet, framförallt i Italien och Tyskland. Och jag har pratat om italienaren Giacchino Greco som betyder mer för schackutvecklingen i Frankrike än i Italien. Ja, hans schackbok kom ut med sin första franska upplaga 1669, det vill säga flera decennier efter hans död. Annars så var det Italien som var den stora dominanten under 1600-talsschacket. Och det kom ut många schackböcker där under slutet av 1500-talet och under hela 1600-talet. I Frankrike så dröjde det lite längre innan schackboksutgivningen tog fart. Men en lite märklig och tidig bok med visst schackinnehåll är en bok från 1596 som ser ut så här. Ja, inbindningen är av senare datum, men de otroligt välbevarade sidorna är alltså från slutet av 1500-talet. Som titeln indikerar så är innehållet mycket varierat. Och innehållsförteckningen den är 4,5 sidor lång och omfattar allt ifrån medicin till poesi och schack. Schackinnehållet är bara 2,5 sidor långt och är en slags berättelse om schackspelet. Men boken är ändå ganska unik genom att vara så tidig. Och den finns inte ens omnämnd i van der Lindes annars ganska kompletta schackbibliografi. Holland då, ja det var ju en rik nation med mycket omfattande internationella kontakter under 1600-talet. Men utmärkte sig inte på schackfronten. Och det finns inte mycket schacklitteratur utgiven i Holland under 1600-talet. Men här så har jag i alla fall en liten bok utgiven i Leiden i Holland 1625. Den är skriven på latin och schack utgör bara en liten del av den. 1600-talet var i stort en period då schackspelet fanns i moderna form och den blev spridd över hela Europa. Ja, schackspelandet börjar också sprida sig till lite bredare kretsar och ett bevis för det är att spelet på kaféer började komma igång på allvar under andra halvan av 1600-talet. Och det legendariska Café de l'Aragans som är mest känt för aktiviteterna där under 1700- och 1800-talen, ja det startade redan 1670. Och då med anledning av att schackspelarna flyttade över dit från ett annat kafé vid namn Café Procop. Ja, det som var utmärkande för Café de l'Aragans och en del andra schackcaféer var att de lockade kulturpersonligheter och makthavare av alla dess slag. Voltaire var ju till exempel bland många andra ofta sedd som en gäst på Café de l'Aragans. London var annars en stad med många schackcaféer och det mest omtalade var väl Slaughter's Coffee House som grundades av John Slaughter 1692. Storhetstiden för Slaughter's Coffee House varade ända fram till 1770. Och en av de stora schackpersonligheterna som brukade besöka kaféet det var Philip Stamma. Han var född cirka 1705 i Aleppo i Syrien men kom så småningom till Frankrike och avled i London cirka 50 år gammal. Ja, man kan nog säga att han tog över Grecos roll som schackboksförfattare och i någon mån som schackspelare. Och liksom Greco så tillbringade han en hel del tid i London och då ofta på Slaughter's Coffee House. Hans mer officiella motiv att vistas i London var annars som översättare av orientaliska språk åt den engelska regeringen. Ja, enligt Wikipedia så ska han ha sett ut så här. Hans storverk inom schacklitteraturen var boken Essai sur le jeu des échecs som kom ut i Paris 1737, där han inspirerad av arabisk tradition introducerade en algebraisk notation som vi idag skulle kalla för ganska modern. Däremot så blev den ingen omedelbar succé och även en bra bit in på 1800-talet så blev den utdömd av den store schackskribenten William Lewis. Ja, man kan nog utan att överdriva säga att Stamma var långt före sin tid i Europa. En något senare upplaga från 1750, ja den ser ut så här. Och innehållet bestod till stor del av 100 ställningar som i mycket hade inspirerats av den arabiska schacktraditionen. Och just de här 100 kombinationsövningarna har sedan återkommit i ett stort antal senare utgåvor och böcker på minst 5 olika språk. Och det är över en period som varade i mer än 100 år. Så visst gjorde ju Stamma ett rejält intryck i schacklitteraturhistorien. Hans karriär däremot som schackspelare var inte så mycket att skryta med. Och man kan nog säga att den avslutades med matchen mot Philidor 1747, där han blev helt utklassad. Ja, däremot kanske man kan säga att den matchen var något av en start på Philidors schackkarriär. Ja, jag hoppas att vi kan återkomma i höst med ett reportage som har 1600-tals anknytning i Sverige. Men vi avslutar här för idag och återkommer nästa vecka med ett nytt tema. Så vi ses då! Ja, tack för att ni har tittat på kvällens avsnitt av Mitt i Schack. Nästa vecka så sänder vi alltså säsongens sista avsnitt, så var säkra på att vara med oss då. Hej då!